Ja, kära vänner. Kära, kära vänner. Det är spännande tider. Ja, det är liksom inte bara järtecken längre. Det är inte omen. Nej, det är det inte. Det går att se nu. Optiken klarnar. Bilden framträder för allt fler människor för varje sekund som går. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, kärnan i den djupa statens informationshantering, vacklar betänkligt. Ja. Tänk om de krafter som motverkar den djupa staten på något vis kom på hur man ska gå tillväga, vilken modus operandi man ska använda sig av. Härskarinom söndring tycks vara modellen. Verka utan att synas är en metod i det. Tänk om någon kom liksom på det. Ja, det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Kära, kära ni. Vi skriver den 11/1/2023. Det är mitt i veckan, det är piglördag och det är dags för ett onsdagsmys. Ja. Det är ju något helt otroligt alltså, och den här informationen som kommer ut nu i enorma mängder här, den går ju liksom åt andra hållet på något vis för den djupa staten. Det kommer att verka riggat liksom på något vis. Det tycks ha varit i säck innan det kom i påse. Det är liksom spelat så, det är ett narrativ som gör att den djupa staten är tvungen att svälja alldeles för grova krokar, som Jarl Kulle sa i Sommarnattens len. Nej, det sa han inte. Han sa så grova krokar sväljer vi inte. Han sväljer inte hur grova krokar som helst kanske. Men det är de tvungna till. De har inget val. Handlingsfriheten är inte bara beskuren. Den är, ja, den är obefintlig. Det är noll. De har bara en väg att gå. Och den vägen leder till en optik som ingen kan ta miste på. Det är syftet med det här alltså. Det har varit i säcken när det kommer på sig. Det är planerat. Det här är jordens inom tiderna största folkbildningsprojekt. Det baseras alltså på en amerikansk stingoperation. Fast det är ju kanske inte riktigt så rätt att säga så heller. Därför att det är trots allt så att den vita handen, den är ju bara vita handen liksom. Den gör saker helt enkelt. Den styrs någonstans ifrån ju. Det är ju så. Därför blir det lite så här med Ukraina som slår in då på något vis. Eller skapat momentum till någonting som kommer att slå in. Ja. Och det gäller ju att mätta den här förmågan till... motverkande insatser. Trovärdigheten för de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Hur ser den ut nu egentligen? Är det någonting att hänga i julgranen? Är det, om man jämför den med kanske för 3-4 år sedan, har det förändrats på något sätt? Ja, man skulle kunna säga så. Nu är det ju helt oseriöst alltså. I det närmaste. Det är ju liksom ett gycklarspel utan dess like. Ja. Det är ju det. Det är det som är så konstigt. Och i USA då verkar det precis som att det är något strul med de här dokumenten man har förvarat på något konstigt ställe. För Joe Bidens vidkommande. Men ja, det kommer vi tillbaka till alltså. Och Donald Trump, han var ju president då. Det var han ju.
Och då fick man ju avklassificera när man var president. Men det var väl inte Joe Biden med sina handlingar, eller hur var det där? Nej, det var han ju inte, nej. Så det blir ju fel där då, på något vis. Ja. Ja, men innan vi kör på i det här då, för det här är ju en rätt så omfattande samling information som vi kommer att förmedla idag, så ska jag framföra vårt allra varmaste tack för allt ni gör, och ni gör det här fantastiskt. Vilken utveckling, otroligt bra alltså. Tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och tack för att ni haka på telegramtjänsten, och som vanligt att ni följer underpoddar och så vidare i det här. Som sagt, det är Free People's Movement är rätt så viktig i de här sammanhangen inför vad som nu kommer. Ja, och vi kommer tillbaka till det här med amerikansk trupp, svensk mark och såna här grejer. Det kan ju vara bra att de får klart för sig vad det här är för någonting egentligen som har skett i det här landet. Det kan ju vara bra. Behöver inte vara så dåligt i alla fall. Ja. Och de här avklassificeringarna som Donald Trump gjorde, vad det för någonting då egentligen? Kan det vara sådana handlingar som handlar om den djupa staten kanske också? Det är ju det. Det verkar ju tokigt. Tänk om Donald Trump visste att Joe Biden hade de här handlingarna, eller städat undan dokumentation på något vis, alltså i den meningen, för det är ingen som visste att de fanns där heller på något vis. Konstigt. Kan det ha någonting med det här geofencing-grejen att göra? Kan det ha det? Ja, ska inte utesluta det helt i alla fall. Och det kommer ju massor med information från alla olika möjliga håll nu, alltså Durham och Twitter och de här undersökningarna som kongressen sätter igång där. Det verkar ju som sagt lite speciellt. Det här med de där eftergifterna där. Det 20 intressant datum alltså. Då har Joe Biden varit president i 2 år. Det är ju så också. Vi släpper inte det riktigt än alltså. Det blir en omröstning då, en misstroendeomröstning kanske. Det blir väl nummer 16 då, om jag inte räknar fel då. Sen blir det väl kanske en till då i sådana fall, om det nu går den vägen. Men vi får väl se. Det borde ju vara en ganska god möjlighet nu att rättsväsendet, det amerikanska främst, tar sitt förnuft i fånga i den meningen. Det känns som att det ligger lite i tiden. Alltså vi har ju önskat oss det hela tiden. Skulle vi inte kunna få det så här på slutet när vi varit så flitiga och duktiga? Det blir vad som krävs helt enkelt. Det är så alltså. Är det så att det krävs att det blir på det ena eller andra sättet, så då blir det så. Det är inte att missta sig på faktiskt. Det som nu har kommit fram är att Biden haft hemligstämplade dokument på sitt kontor i Washington DC under en tid han var vicepresident. I blygsamma 7 år hade Biden olagligt hemligstämplade dokument på kontoret alltså. Och jag vet inte. Sålde han ut någon information kanske till någon sådär? Till den djupa staten i Kina kanske? Man vet ju inte det. Den djupa staten spelar ju inte med nationaliteter som lojalitet. De gör ju inte, utan de spelar med enskilda vinstmaximeringssyften som grund för verksamheten. Det är lite olika där. Det måste man också komma ihåg i det här läget. Det verkar som att innehållet såldes faktiskt för att han fick ganska raskt där då $54 miljoner från Kina i samma veva. Och de här dokumenten hittar man då när hans dåvarande kontor skulle städas ur. Och den 2 november fann man dokumenten men höll tyst om dem över det här mellanårsvalet till och med. Och man har försökt vrida det här och vända på historien. Alltså, men man vill få det till att det är precis som när Trump hade hemligstämplade dokument i sitt hem i Mar-a-Lago. Men som sagt, en vicepresident har inte möjligheten att avklassificera någonting alls. Alltså, det är liksom själva kontentan i det här. En har gjort fel och en har inte gjort fel i det här.
Och då blir det ju lite annat läge nu alltså. Och svenska medier sprattlar ju allt vad de kan nu för att försvara det här. Och det är också en sån här grej som, varför gör de det för? Varför säger de inte som det är för istället? Verkar inte läge för det nu? Alltså förhållandet till sak är ju vad det är, och det är obestridligt. Det går inte att snacka om. Konstigt. Ja, det svenska folket verkar blåsta i arslet som lergökar alltså. Ja, det verkar inte bättre. Det verkar inte bättre. Och det blir ju inte lätt heller att släppa sina föreställningar i det här läget när man pantar in sig så ända in i helvete hårt alltså. Nej. Och de här trollen då som skickar alla lyckönskningar och välgångsönskningar och sådär. Ja, det är klart att de lämnar en tämligen kall alltså. Det kan väl säga så vid det här laget, så det biter inte riktigt va. Men man tänker ju ändå stilla sina... Alltså, hur tänker de egentligen i det här? Det är jättekonstigt alltså. Men som sagt, är det för hårt pantat så är det för hårt pantat liksom. Ja, och det här med, vad ska vi säga, det ser ut som att Donald Trump liksom har lurat in justitiedepartementet och FBI att göra tillslag i hans hem då, i Mar-a-Lago där. Och allt var förberett också, och dokumenten som fanns där, de var avklassificerade då. Så han kan ju, räcka med att han tänker det, så är de ju avklassificerade. Så det finns ju liksom ingen grund för någonting där. Det var ju så alltså. Ja, och det är ju liksom inte så mycket, det finns inget kvar att prata med den delen. Så nu kan man säga att det är ju lite annat skede just nu som vi har gått in i. Vilket märks ganska tydligt skulle man kunna säga, inte minst på de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmediernas beteende. Alltså. Det får man nog säga alltså. Och ja, det där är ju liksom, hur får man de här på kroken nu? Hur får man media att se ut som idioter? Hur får man Joe Biden att framstå som det han är och så vidare? Sen kan man ju säga så här, att man får väl inte hålla för helt otroligt att han är med på båten och spelar det här, va? Och så har han fått någon eftergift någonstans då. Då kan man tänka sig att sonen kommer undan lindrigt alltså i den här delen. Det kan man väl kanske tänka sig. Eller så, jag vet inte. Men det, någonting är det i alla fall. Och ja, man behöver få de här korrupta människorna att säga att ingen står över lagen, och inte ens en president och inte ens en före detta vicepresident eller före detta president och så vidare. Det har man ju sagt rakt ut nu. Då måste man väl stå för det. Och alla ser att de har gjort det också. Det är ju lite sådär speciellt. Och det här träsket är djupt alltså. Hur stort är det? Det vet man ju inte. Vi vet ju inte det. Och det har ingen vetat, för det har ju liksom, finns ingen sån innehållsförteckning som de tillhandahåller, där de säger liksom att nej, men det här är vi och så här håller vi på och jobbar. Och så när man talar om det, för vi vet att ni gör sådär, så slutar de med allting bara. Så fungerar det inte. Nej, det kommer inte att gå. Ja, och det är lögn på lögn alltså som kommer i ljuset av verkligheten nu. Och Joe Biden sitter i strålkastarljuset nu, i ljuset av verkligheten. Det går inte, och då är det ju som det är alltså. Och han kan aldrig mer gömma sig i det här. Och republikanerna har ju satt fart i kongressen, och de har flera förslag om lagändringar. Men de förslag som läggs ska också passera senaten, och där kan de ju naturligtvis stoppas då, med flera har gått igenom. Bland annat att ingen ledamot av representanthuset ska kunna rösta på ett förslag som ställs i kongressen eller senaten när de inte är närvarande i representanthuset. De kan exempelvis inte rösta medan de spelar golf och så vidare, som många demokraterna och de korrupta republikanerna gjort hittills. Ett förslag som lades var att upphäva anställningen för 87 000 skattekontrollanter då i IRS, det amerikanska skatteverket. Och ja, frågan är vad de har gjort egentligen, de här 87 då. Under tiden har ju funnits rätt många extra sådär, vad de gjort. Det är väl aldrig så att man har plockat in folk med viss kompetens för det här då. Och sen man har klätt på det den här, och sen så sparkar man dem sen.
Skulle man ha kunnat vara så förutseende, tro? Kanske det, kanske. Det skulle kunna vara så faktiskt. Ja, och nu ska de bort i alla fall. De här skulle ju vara beväpnade också då, av någon anledning. Och systemet fungerar så här. Alltså, kongressen lägger förslag på hur man ska lösa många frågor. Sen röstar senaten för eller emot. Allra sist kan presidenten lägga in sitt veto, alltså säga nej till förslaget. Och ja, och om Donald Trump kommer med massa olika förslag till kongressen, ja, och situationen bara förvärras hela tiden i takt med att senat och president säger nej. Vem får skulden för det här fallissemanget, eller att det blir dåligt då? Det handlar ju liksom någonstans, återigen, det här om optik alltså. Har man opinionen med sig, då kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig, kan man inte göra någonting. Ja, det är ju som det är då. Då kan man ju säga att då är det svårt helt enkelt. Och det är torsk alltså för djupa staten på alla fronter. Det är bara så. Och Brasilien har vi en analogi på det här som jag tagit upp. Vad finns där i Brasilien? Det finns underrättelsetjänster, tror jag. Är de beroende av telekominfrastruktur? Finns det kraftförsörjning? Vad är det för några lirare som har hand om den då, tror jag? Vad åkte kungen ner dit tillsammans med Silvia för? Att inte ens farsan firma där någonting i något sammanhang? Var inte det där farsan insyltade lite grann med de här som hade, vad ska man säga, samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938, tror jag Ståljou sa, va? Det här var skumma grejer alltså. Det verkar komma tillbaka också så här i tiden. De sista kungarna, va? Fast det är ju inga kungar egentligen det där. Det är ungefär som, det verkar inte vara så presidentiskt, det är mer residentiskt för underlivsporslinet alltså. Musvasken. Det kan man ju säga alltså. Ja, och de här iscensatta upplopperna, så det verkar vara exakt samma sak. Alltså, det är samma modus operandi, alltså den 6 januari 21 i Kapitolium i Washington. Och ja, de fredliga demonstranterna ville bara att Dominion-maskinerna ska kontrolleras noga och att kodnycklarna lämnas ut till ett undersökande team. Alltså, men det gick inte bra där heller av någon anledning. Ja. Och maskarna avskedde hela Twitters team i Brasilien, då det visade sig att alla hade fingrarna i då och störtade, eller så att säga, stöttade den ena parten i det här. Det fanns ingen liksom konstigt alltså. Och sen kommer det ju fram här också sen. Red Beam Media, ja. Ja, just det, ja. Ja, det där är ju speciellt, det får man fan säga alltså. Och ja, det är ju lite tjusigt alltså. Och i Ukraina går det då riktigt, riktigt illa för den djupa staten just nu alltså. Och samarbetspartners med den ukrainska armén och neonazister alltså. Det är inte så pjåkigt jobbat alltså. Och man har sett allt det här och det är dokumenterat och ja, de här pengarna som försvinner från alla länder, vad tar de vägen någonstans då? Ja, de går ju till löner till legoknäkta, men sen då? De behöver bara mer och mer vapen och ammunition. De har inga soldater till dem där, men ändå liksom. Det är ju konstigt det där alltså. Ja, vi kommer tillbaka till det också i det här. Och vad ska man säga? Hur går det med försvarsförmågan i övrigt då liksom? Ja. Och nu ska då ukrainska soldater få träning av Pentagon hur man sköter det här Patriot-systemet som är urmodigt som fan själv alltså. Och ja, vi behövde inte köpa det för att förnya vårt luftförsvar. Vi behövde köpa det för att vi inte hade något luftförsvar överhuvudtaget. Nej. Och hjälper den så göra det? Nej, det gör ju inte. Det är något konstigt med det där. Det är någon form av kontextuell signal där i det. I den informationen som är märklig. Som man kanske borde reagera på. Utbildningstiden för det här, det är ju inte 3 veckor. Nej. Och det går inte åt några stycken heller. Nej, det gör det inte. Det verkar ju jättetokigt på hela taget. Kan det vara riggat?
Jag vet inte. Nu snackar man leopard också. Mm. Leopardstridsvagnar. Tyska. Mm. Ja, man ska vara lite fräck, ser det ut som det är kanske planetens genom tiderna största nedrustningsprojekt. Avmilitäringsprojekt alltså. Var inte det en av de hållpunkterna som Ryssland anförde då i samband med att man gjorde den här specialoperationen? Som dessutom gick ut på att se till att folk var beredda att kriga i andra länder för pengar. Ja, de människorna decimerades till antalet dramatiskt eller radikalt kanske man ska säga. Ja, det där är ju liksom som sagt, det är som det är just nu. Och när det gäller covidiotin så lämnar vi väl det, så att säga. Det här är ju vaccinet nu som är frågan, och här har det ju mörkats allt vad det har gått. Ja, det har naturligtvis i någon mån uppmuntrats, men det går alltså inte att komma åt läkemedelsindustrin eller det konglomeratet med mindre än att man har lamslagit eller i alla fall kraftigt beskurit handlingsfriheten hos de övriga armarna på den här jävla bläckfisken alltså. Mm. Ni vet när Globen liksom med de här fyra gubbarna. Ska vi slå vad? Nej, det ska inte. Vi ska inte slå vad sådär. Men, den kommer bli episk. Faktiskt. Det är rätt så givet. Ja. Kul, tycker jag. Och ja, det här med vacciner, det är ju som det är. Och den inrikespolitiska situationen i Arizona då, när man har svurit in den här Katie Hobbs, och ja, man, det finns överväldigande bevisning för att det har försiggått konstigheter, men det vill sig ju inte riktigt ändå alltså. Och frågan är nu alltså om den här viljan, att det inte vill sig då så att säga, faktiskt beror på att det inte ska gå än. Alltså det måste malas på i den här ändan. Mm. Det är ju så. Det kanske inte... Det är inte så lätt längst bak i leden. Det är det inte. Det går inte så enkelt alltså. Nej, det gör jag inte nu. Och det här kommer att bli ett fantastiskt år. Det är bara så alltså. Och ja, till den nya rättegång som Carrie Lake önskat få och som högsta domstolen i Arizona beviljat, kommer ännu fler bevis på att Katie Hobbs och hennes team fuskar rakt genom mellanårsvalet. Och det kan det vara så här att de här juristerna som håller på med de här grejerna inte är fullt så taffliga som det verkar. Lite grann som det här med trumpetlirarna där alltså. Branson där. Mm. För vad går det ut på då? Folkbildning, ja. Men vad gör man då? Då måste man exponera saker, skapa optik. Ja. Och då måste man väl genomlysa alla domstolar och se vad är det här för någonting egentligen? Vad håller det här streck för egentligen? Finns det moralisk resning i det här? Finns det någon karaktär? Finns det etik? Ja. Ja, det är ju så, man kan man ju faktiskt undra ibland, och det har naturligtvis många gjort också, men samtidigt är det ju saker som är så att säga oomkullrunkliga helt enkelt. Ja, det är det. Det går liksom inte att tjafsa så mycket om en del saker, men det moderna krigets fundamenta är vad det är. Ja. Redby är vad det är. Mm. Telekom infrastrukturell kontroll är vad det är i förhållande till underrättelsetjänster, som är vad de är i förhållande till utrikesdepartement och så vidare. I grund och botten så är det valutafinansiella systemet vad det är, och det är skuldmättat. Ja, det här känns som en riktigt sån här finalgrej alltså, nu när jag får sitta och säga det där. Jag har ju en del sådär käpphästar i det här som jag har märkt alltså. Och vi kan väl ta det där med
ja, för Redby och Inka skulle en sån här dag då. Och klädkedjan Indiskas fall blev ett potentiellt slag mot kreditfonden som arbetar med utlåning till företag som gjorde en reservation för möjliga kreditförluster. Alltså Lage har gått i borgen för det här då, och då vill de ha 63 miljoner av honom. Och sådär. Och, ja, vad har nog Redby med Inka att göra, undrar ni då? Ja, det kan man fråga, så det kommer att visa sig så småningom faktiskt. Så är det också. Det är ju så. Mm. Men de här cirklarna är faktiskt mycket mindre än vad folk förstår. Det är så också. Det är inte så svårt där i Sverige, för Sverige är väldigt litet i de här sammanhangen. Och ja, är man lite om så kring så under lång tid så lär man känna väldigt många alltså. Och Lage Jonas har inte inkommit i svarmål inom förelagd tid. Alltså det står att läsa i domen som daterad 9 januari där Lage döms att betala över 63 miljoner spänn. Alltså. Och Lage Jonas kan överklaga beslut inom 3 veckor enligt domstolshandlingar. Och det är väl inte ens säkert att han gör det. För ja, han kanske annat i sinnet helt enkelt. Mm. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Mm. Faktiskt alltså, ja. Och, men kreditfonderna tvingas stänga för uttag som förklaras av stora utflöden. Och, de har ingen direkt koppling till eventuella kreditförluster i Indiska alltså. Nej. Ja, konstigt det där. Det känns som att det skulle kunna ligga en planering bakom det här. Det gör ju. Det här med datorerna där, AI alltså, det kommer fram mer och mer och mer och mer och mer. Och minns nu det här alltså, att först, ja, så är det hemligt helt enkelt. Och sen är det militärt hemligt. Och, ja. Sen blir det företagshemligheter och sen blir det, ja, allmängods alltså. Mm. Immaterialrätten, spelar den någon roll då? Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Mm. Så länge sten i vatten bildas ringar. Mm. Så är det. Mm. Det är ju så. Men det börjar någonstans i alla fall. Alltid. Det är ju så. Det börjar med en tanke. Mm. Den grundar sig faktiskt på en känsla. Trot eller ej alltså. Trot eller ej alltså. Ja. Det där är ju lite... Ja. Udda. Eller? Ja. Flygstopp i hela USA efter datafel. Det verkar ju konstigt alltså. Vem kan ställa till sånt? Mm. Man kan säga... Det skulle ju den som kontrollerar... Ja. Signalvägarna kanske. Transmissionen. Mm. Fast de är väl under lupp av... De är under tillsyn, va? Ja, låt som det är en advokat som tittar på det där, va? Så är det inget mer. Sen är det damernas fria åkning då, resten av tiden. Eller, när han inte är där och tittar, och det gör han ibland bara. Ja. Ja, kanske det, kanske. Eller kanske inte det, kanske. På andra sidan kan man säga så här. Ja, det är nog färdigt på det viset där, men... Nu är det ju mer en tempoanpassning till utvecklingsklimatet i opinionen. Hur långt har folk kommit? Hur mycket förstår folk just nu? Men nu är ju å andra sidan utvecklingstakten oerhört hög. Den har aldrig varit högre i människans historia. Mm. Samtidigt som det finns på vissa håll där det går trögare än någonsin också. Av förklarliga skäl och anledningar alltså. Ja, det där är ju lite speciellt alltså, får man säga, en sån här dag. Lite spännande kanske. Och som sagt, domedagen är här, säger ingen mindre än Åsa Nisse nu helt plötsligt. Och det låter ju inte precis som tidigare då, va? I de här sammanhangen. Han har ju varit rätt noga med att inte svara mig överhuvudtaget på saker och ting. Men det är ju det där med skuldmätnaden som skaver lite sådär i, ja... skjortkragen helt enkelt. Och
De svenska hushållen står alltså inför domedagen, säger Stefan Ingves i CNBC. Han tycker inte det som händer i svensk ekonomi just nu är överraskande med tanke på den dysfunktionella naturen i marknaden. Och det kan man ju säga, det är klart att ja, det blir ju dysfunktionellt om det finns en penningmarknad till exempel. Det råkar vara jordens största marknad och ja, betalningsmedel i enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och ja, den här ackumulerade räntekostnaden är så stor så större delen av alla nya skapade pengar går till att försörja tidigare skapade pengars räntekostnad. Mm. Räntekostnadsförsörjningsbördan är för stor alltså och det bara växer. Man måste låna mer och mer för att klara av den växande räntebördan bara. Alltså. Mm. Ja. Ja. Det som händer i svensk ekonomi är nästan exakt vad man kan förvänta sig kommer att hända, säger Stefan Ingves angående avgående riksbankschefen i intervju med amerikanska tv-kanalen CNBC. Och han tycker ju också att den så att säga ja, abstrakta förmågan till abstrakt tänkande hos riksbanksdirektionen är ibland skrämmande låg, alltså som man själv uttrycker saken. Det är möjligt att det är så faktiskt. Mm. Men man ska väl inte ge sig fan på liksom att alla är så tröga. Nej, det kan man inte göra. Nej. Och han har gång på gång alltså sagt att svenska hushållens skuldnivå är alldeles för hög och att domedagen kommer att komma när räntorna går upp. Och nu går räntorna upp, alltså de höjer det här. Det finns ju ingen anledning att göra det i och för sig, men och så. Men det gör man i alla fall då här. Man är tvungen. Man försökte ju 2008 få till ett nytt system, men det gick inte. Det pajade på något vis där. Mm. Det gick i stå liksom. Mm, konstigt. Faktiskt. Ja. Och de svenska bostadspriserna har under de senaste åren stigit enormt alltså. Och ja. Och nu rasar de lika mycket här plötsligt. Och det verkar inte förvåna Ingves. Ja. Givet den dysfunktionella naturen, marknaden då så att säga. Stefan Ingves meddelade i sin avgång en gång, då fick han den kurs han har hållit skarp kritik, den kurs han har hållit fick skarp kritik då från flera håll alltså. Ja, och han har blivit för sig rätt då i det här att belackarna menar att Riksbankens räntepolitik de senaste 10 åren har eldat på bostads- och fastighetspriserna och drivit Stockholmsbörsen att bli en av världens snabbast växande och försvagat kronan. Alltså. Och ja, det är ju det där lilla dilemmat. Alltså, man kan ju inte säga allting, för då blir det fel. Alltså. Att det finns ett tillväxtkrav i ekonomin alltså, på grund av räntekomponentens närvaro på ett enskilt kontrollerat ja, skuldbaserat system alltså. Mm. Det blir liksom inget annat. Det går inte att göra någonting gott. Men de här, man kan inte säga alla delarna och allt som ofta så glömmer folk bort en eller två detaljer i det här, de här förklaringarna när de kommer då. Den här bankprosan kommer. Mm. Som sagt, det är förtroendebranschen det handlar om. Det handlar inte om något annat. Och det kan man väl säga så här i den meningen så när jag brukar ju sitta och åma mig över att andra, eller övriga alternativrörelser, vad man nu ska kalla dem för, vad de nu ägnar sig åt. Men inte alls adressera den här typen av frågor. Det är ju... Mm, om det beror på den här bristande förmågan till abstraktionshöjder, va? Då är det ju så. Det vill inte gnälla så mycket på. Det är bara konstaterat faktum i så fall. Alltså. Mm. Men det görs inga försök heller i den meningen. Utan det blir något sånt där. Man säger kanske det fasansfulla ordet. Liksom. Så det är inte så mycket mer egentligen. Det är trots allt tillväxtkravet som gör det här. Den här modellen på valutafinansiella system, det är ju liksom ingen nyhet. Det är löjligare än tulpanlökar helt enkelt. Det gick inte så bra 1345 där. Men sen blev det ju pest då såklart. Mm. Farsoter och Bo Jonsson Grip blev rik helt enkelt. Mm. Just det, så var det också. Mm. Jag tänker så det kan bli alltså allting. Det är ju märkligt tycker jag.
Faktiskt inte alls. Nej. Och det är klart att ur Stefan Ingves perspektiv så är det ju behagligt då i alla fall att säga bara att ja, det är ju politikernas fel helt enkelt. Och ja, och det här med att det är ja, deflationsbaserad stagnation i realekonomin alltså, och pengarna flyter istället in i den finansiella delen av ekonomin så alltså skapar en finansiell tillgångsprisinflation. Det är ju, ja, jag vet inte, jag har sagt det rätt många gånger tror jag. Men det, där stannar det liksom på något vis i, ja, antingen är jag då otroligt unik på att fatta det här eller också så är det nog inte så att de är så dumma i huvudet som de verkar alltså. Det blir ju lite ofrånkomligt så här då att men vad fan är det dags att säga det nu liksom? Vad fan? Och om vi hade varit fler som hade anfört det här från början så hade ju situationen helt säkert varit annorlunda. Det kan man ju i alla fall konstatera. Ja. Och det blir liksom, det blir inte riktigt bra där alltså. Ja, och som sagt, det har inte funnits en vilja från politiskt håll att reda ut de här frågorna. Och det är därför vi är här idag, säger han i intervjun. Och det kan man ju säga att med avseende på att ja, bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken så tror väl liksom fan det då. Att det inte finns någon sån politisk vilja. Och det, ja, som sagt, då kan man ju säga så att det är för jävla ynkligt då. Men ja, det här med partisystemen är ju vad de är alltså. Och det kan man väl säga så att det verkar inte vara de moraliskt bäst bestyckade eller främst skickade då så att säga som håller i taktpinnen i den meningen. Det tycker jag inte man kan säga i alla fall. Nej, faktiskt alltså. Ja. Att Riksbanken tyckte som tagna på sängen av händelseutvecklingen under 22 menar de är en av orsakerna till att räntepolitiken med strikt mål om 2% havererat. Det är alltså inte ett mekaniskt fel i och med tillväxtkravet som inte går att möta på sikt. Det går inte helt enkelt. Nej, det gör ju inte det. Det finns vinstmaximering inblandat i det här. Det finns vinstmaximeringsintressen inblandade i skapandet av betalningsmedel. Ja, det tror fan att det blir snett alltså. Det här så, om vi då ska säga lösningsorienterat kan man ju säga så här, och det är naturligtvis ingen som helst idé att börja förklara lösningar för folk som inte ser problemet. Det kan man ju säga så där. Man kan ju säga då så här, men rimligtvis måste ju det främsta syftet med ett betalningsmedel vara att underlätta arbetsdelning. Annars måste ju alla göra alla saker liksom. Och det är ju opraktiskt helt enkelt. Inte bara smått utan rätt så rejält opraktiskt. Konstigt kanske att förstå, men nej, jag vet inte, jag tycker inte det. Nej. Och som sagt, ja, men trots att de svenska fastighetspriserna gynnas av låga räntor menar Stefan Ingves att politikerna skulle ha tagit ett större ansvar. Ja, men det kan man väl säga, men om nu den svenska politiska adeln i horhuset där då sitter i knät på Investor. Men det har de ju gjort i över 100 år. Är det då läge liksom? Det tror inte jag alltså. Nej. Och det är inte någon så många av dem där som är beredda att offra allt. Som offras kan i princip. Ja, så. Allt vad i alla fall ekonomiska förutsättningar i samhället heter. För att adressera det här. Nej, det går inte. Det går inte. Samtidigt måste det alltså, några måste eller någon, eller några, måste göra det. Så är det. Och samtidigt måste det pågå verksamhet på andra täter. Helt enkelt. Diversionsverksamhet helt enkelt. På insidan. Det måste det alltså. Tänk så konstigt. Speciellt. Undra om det finns mycket dokumentation på driven. Nu i förhållande till tidigare. I förhållande till den djupa statens önskemål. Jag tror det. Jag tror
Jag tror att Steve Bröta har någonting att säga. Alltså. Mm. Ja. Sådär alltså. Helt enkelt. Ja. Och det här är ju liksom allvarligt för människor då. Och för att göra det här ännu lite mer lök till laxen. Eller ge mer lök till laxen. Då ska man säga det där med energipriserna. Alltså. Och det där med produktionsled, konsumtionsled. Ledningen emellan. Och sådana här mystiska säckar som puffar och ryker och fräser. Och suckar och grejer av sig. Mm. Det är svårt det där. Alltså. Svårt det där. Ja. Och som sagt, Stefan Ingves har lett Riksbanken i 17 år och gör sina sista dagar i stjärnglans från och får då, ja, i stjärnglansen då, de internationella kollegor då hyllas där och ja, vad ska man säga, alltså, alla är där alltså, alla är där, mm. Äldsta centralbanken, mm. Tänk att Jerome Powell åker dit alltså. Amerikanerna kör ju naturligtvis ganska hårt på det där att det är liksom de som styr, men det är sant så, alltså de effektuerar någonting med någonting, det kommer alltid någon, det börjar någonstans, även i den ändan eller på den sidan, så är det ju. Mm. Man hade greppet på 1600-talet och kanske till och med ännu långt tidigare än så då, men vi håller oss där så länge då. Mm. Så infördes administrationer och banker, hej och hår liksom. Mm. De här jävla Stockholmsbyråkraterna. Kommer ihåg den här korruptions... spelkorruptionsprofessorn där, engelsmannen. Mm. Han sa att Stockholmsbyråkraterna hade förstört liksom rätt mycket. Allt. Ja, nu ser ni 350 år där alltså. Ja. FIFA där, just det. Mm. Spel, ja. Svenska spelbolag, ja. Mm. Det där är ju liksom konstigt alltså. Och Andrew Bailey, alltså Storbritanniens centralbank, alltså Bank of England. Stefan, jag vill personligen tacka dig för den visdom och den erfarenhet du har delat med dig av. Jag ska också säga att i många av mina diskussioner med Stefan har lärt mig mycket om Sverige. Mm. Undrar varför? Mm. Jag undrar varför. Nu är det som det är när det här finns på Dagens Industri till och med. Och ja, det är liksom helt speciellt. Och den största nyheten i år då, hittills, det får man nog säga, kommer just nu när, ja, Tucker Carlson har en intervju här med den här Robert F. Kennedy Jr., författare. Mm. Och liksom de gör liksom gällande då de här två på något vis att ja, det finns liksom en strategisk planläggning bakom de här utspelen medialt nu, eller har funnits det i vart fall när det gäller covid, när det gäller Ukraina och alla de här grejerna då, och det är väl kanske inte så förvånande då, man vet att det moderna krigets beståndsdelar är vad de är, och den största delen handlar om informationshantering, så det är väl inte så jätteanmärkningsvärt på så vis i alla fall, men ja, den största nyheten i år, alltså det moderna krigets största del handlar det här om alltså, och då undrar man ju lite som vän av ordning då, har de verkligen helt missat den här lilla detaljen med Red Bee Media då alltså, och nej, det tror jag inte, de tar inte upp det här bara, men man får nog misstänka ändå alltså att det har någonting med saken att göra, borde det kunna ledas lite vidare om det råkar vara samma intressen bakom den amerikanska telekominfrastrukturen och stora delar av styrningen på kraftförsörjningen också, då blir det nästan lite löjligt va? Det är någonting som saknas här bara i beskrivningen än så länge. Man sparar det bästa till sist verkar det som. Ja, det måste takta helt enkelt. Och man har nog sett till att i vart fall eller i alla fall eller ja. Sen 2016 har man helt jättesäkert varit medveten om det här från Investors håll. Ja. Så är det ju. Mm. Och ja, vi får väl anta att Steve Bröta är väl insatt i
många saker i det här, och vi kan garantera att väldigt många människor kommer att bli väldigt förvånade över vilka som faktiskt känner varandra sedan gammalt i rader av olika sammanhang, eller i alla fall ett antal stycken, och kanske inte de man väntar sig främst då kanske, och i förhållande till de nuvarande rollerna som de här människorna, de har ju gått sina vägar genom tillvaron över tid alltså. Och då kan vi väl säga så här att vi vet ju i alla fall rätt så klockrent jävla assäkert att 93 är det nog säkert saker som händer, tror jag. Och vi är förresten rätt säkra på att det händer någonting vid början, för murens fall också var någonting konstigt också, var det inte det? Just det. Och sen var det Estonia, sånt där också. Sen var det kreditavreglering. Det var tack mot den fasta växelkursen också kanske. Det var liksom likviditetsbrist där någonstans i också. Man kan nästan se det rätt så tydligt nu. Faktiskt. Det är ju märkligt alltså. Ja. Och så vet man andra sidan hur det ser ut. Paggarna taggar snällt och glatt liksom. Lång lista. Har man inte sett på fan om det finns folk där som man tänkte, så det kunde väl ha gett fan i den här. Är det då? Ja. Paggan, han fick väl lindrat något, jag vet inte. Red V Media i alla fall, tidigare Ericsson Broadcasting Media Services, EBMS, ett internationellt sändnings- och medietjänstföretag, det största accessleverantören i Europa. Red V har sitt huvudkontor i London, England, med filialkontor i Glasgow, Cardiff, Media City UK i Salford och Newcastle upon Tyne. Och internationella kontor i Australien, Frankrike, Spanien, Tyskland, Finland, Nederländerna, Sverige, Frankrike, Kanada, USA och Abu Dhabi. Det har 2500 anställda över hela världen och 8 mediehubbar som distribuerar över 2,7 miljoner timmars program varje år över hela världen. Det är ett helägt dotterbolag till Ericsson alltså. Och kunderna inkluderar tv-sändare som BBC, Canal Plus, Channel 4, GB News, ITV, Sky, TV4, TV5, Mond, UK TV och varumärken som Barclays, Bacardi, Hyundai. Red Bull Media sänder över 500 livestreaming-grejer på analog och digital marksänd. Digital, satellit, kabel, webb och mobilt. Alltså bland annat alla inhemska BBC-kanaler förutom BBC Parliament, vars produktion och uppspelning hanteras av Millibank Studios tillsammans med internationella kanaler inklusive BBC World News, BBC Worldwide och BBC Lifestyle, och har närvaro i över 180 länder. Ringer ingen klocka där kanske? Nej. Ja, det finns fler som har sån här spridning i alla fall, och det är lustigt nog alltså. Det är moderbolaget alltså till det här. Ja, men i alla fall då. Och då är det så här nu att med den här Kennedy och med Tucker Carlson, att man kom fram till att Trusted News Initiative var en hemlig kartell som involverade de stora äldre medieföretagen som Associated Press, Reuters, Washington Post, BBC och även de sociala medieplattformarna Microsoft, Google, Facebook och Twitter. Jag tror att det mer motiverade syftet med kartellen förmodligen avslöjades i ett av de memo som vi fått av BBC, vilket är att förstöra deras rivaler i oberoende media. BBC-memo säger till de andra grupperna, och det var BBC som är ett brittiskt regeringsägt nyhetsnätverk, ja, just det, men inte kontrollerat. Och det var de som orkestrerade det här hemliga samarbetet, det konkurrensbegränsande samarbetet då. Och vad de sa är att även om vi skenbart alla är rivaler och konkurrenter med varandra, kommer det existentiella hotet mot alla våra affärsmodeller från tusentals oberoende. Jaha. Ja, nyhetssajter som nu inte bara tillhandahåller allt det här innehållet som människor läser, utan de minskar också förtroendet för våra organisationer och hur vi kan förstöra dem, kan kalla dem, stämpla ut dem och kväva dem. Ja, men i det här sammanhanget när det gäller då den största komponenten
i det moderna kriget. Då får man ju säga att det här är ju anmärkningsvärt när det börjar komma ut så här. Och det är svårigheten att ta och googla Red Bee och titta vad det är för någonting. Men det väljer man alltså att utelämna här då. Och för då blir det alldeles för jävla uppenbart alltså. Det är inte moget för den. Då kommer det skena bli spretigt alltså. Förbandet måste röra sig i takt helt enkelt. Mm. Så är det. Det blir glapp annars. Och det är inte önskvärt just nu. Helt enkelt. Ja. Och när Forum för levande historia utses till HBTQI, strategisk myndighet, så är väl det ungefär som att konstatera att ja, det är inte trovärdighetsskapande i någon enda mening. Nej, det är ju inte det. Det är ju inte det alltså. Mm. Det är ju inte det. Det här med själen, det här med självet. Mm. Självbildsrevision. Mm. Filosofisk materialism. Ja. Jag vet inte. Det här är någonting som regeringen har beslutat, att Forum för levande historia ska bli en HBTQI, strategisk myndighet. Myndigheten ska vara en av flera strategiska myndigheter med ett uppdrag att i sin verksamhet främja HBTQI, personens lika rättigheter och möjligheter. Mm-hmm. Det ska vara positiv särbehandling alltså på något vis. Ja, annars står det väl var och en fritt att göra vad den vill då, antar jag. Eller så länge det inte är förbjudet. Eller? Är det inte så? Varför har vi egentligen sådana här minoritetslagstiftningar och sånt? Är inte det konstigt? Är det kanske rent av för att liksom skapa polarisering för att kunna ägna sig åt härska genom söndring? Eller? Är det många andra alternativ på bordet? Nej, det tror jag inte. Inte alls faktiskt. Ja, i uppdraget ingår att identifiera och redovisa utvecklingsbehov, mål och aktiviteter som myndigheten avser att genomföra under 23-25. Alltså vid genomförandet av uppdraget ska myndigheten föra en dialog och vid behov genomföra insatser tillsammans med andra strategiska myndigheter då. Myndigheten ska även inhämta kunskap och erfarenhet också, så där ja, från andra aktörer som besitter kompetens inom området. Alltså exempelvis olika organisationer som företräder HBTQI-personers rättigheter. Ja, vad är det som är egentligen? Vad är det för rättigheter? De har alltså rättigheter som inte andra har. Alltså, det är så man tolkar det där. Mm. Det blir alltså någon annans skyldighet då. Mm. Men det är i alla fall helt säkert. Det är inte säkert att det blir bra. Andra kanske upptäcker att de blir begränsade av någonting som... Helt plötsligt får man inte tycka vad man vill kanske. Vi kanske ska ha ett tankekontrollministerium. Mm. Börjar det bli löjligt? Ja, det börjar bli det. Imponerande, faktiskt. Ja, och EU vill ha detaljer om amerikanska nätjättars investeringsplaner. Och ja, frågan är väl egentligen vad det här EU egentligen gör nu då? Är det trovärdigt de här grejerna? Alltså? Ja, och det här är molninfrastrukturen innan de lägger fram eventuell lagstiftning som skulle tvinga nätjättarna vara med och betala för de här europeiska näten. Ja. Konstigt alltså. Och det skriver Reuters och hänvisar till insatta källor. Se där ja. Ja, det är ja, Netflix och Google och Meta ska vara med och betala för nätverkskostnaderna när det gäller 5G, fiber och kabelnät. Alltså. Ja. Eftersom de står för en stor del av trafiken.
Man utreder frågan nu och kommissionen planerar ett offentligt samråd med ett långt frågeformulär nästa vecka, uppger Reuters. Tidpunkten kan och kommer att ändras. Ja, det där är speciellt alltså. Och då kan man behöva komma och behöva förhandla innan det blir lag om det här. Ja, det verkar ju lite konstigt. Ja, det är bara små saker som händer idag på hela taget alltså. Och när Marcus Oskarsson kom in i bilden, då är det fara och färde helt enkelt. Och i natt då, statsministern varnar svenska folket efter ryska lögnen alltså. Sprid inte deras lögner, säger barnhandlaren då. Budskapet från, ja, Ulf Kristersson då är tydligt. I ett inlägg på Facebook uppmanar den svenska folket att vara extra vaksamma mot rysk desinformation alltså. Ja. Det är till att, så att säga, följa upp det här kakelforskningsprojektet ordentligt alltså. Och titta noga hur det ser ut på baksidan av kakelplattorna alltså. Med näsan. Vi ser vad Ryssland gör och vi samarbetar med andra för att avslöja dem, stoppa dem, och om det finns här så tvingar de att lämna landet. Hjälp oss gärna i det jobbet genom att vara vaksamma och inte sprida deras lögner, framhåller statsministern. Och man har ljugit om Sverige då. Under sitt tal på Folk- och försvarskonferens i Sälen betonar Kristersson att det är inte aktuellt att placera kärnvapen på svensk mark under fredstid. Statsministerns tal översattes i ryska medier. Hans budskap blev något helt annat alltså. Ja. Flera statliga ryska medier hävdade att Sveriges statsminister öppnade för kärnvapen på svensk mark. Bland annat RBC, Gazeta, News, RU och Lenta. Ja, jag vet inte. Finns den djupa staten kvar i Ryssland på något vis? Eller? Är den borta? Helt sanerad? Som på svarens tid kanske. Ja, snygg telefon. Det sades det ju. Ja. Den ryska lögnen ställer krav på den svenska befolkningen, när han skriver folket då. Alla svenskar, både civila och alla uniformer, har nu en uppgift som är viktigare än på mycket länge, och jag var mycket vaksamma mot sån här desinformation. Alltså, det syftar till att skapa splittring och osäkerhet både inom Sverige och mellan Sverige och våra allierade, skriver Ulf Kristersson och tillägger. När Kremls desinformation sprids av aningslösa människor så får Ryssland nytt syre. Målet är att minska motståndet mot kriget i Ryssland. Ja, och de hoppas att stödet för regimen ökar. Låt oss inte ge dem det alltså. Och Säpo haka på. Och nu kommer den här frågan bli liksom lite annorlunda än vad vi brukar formulera när det gäller CIA och FBI. Vad ska vi med dem där till? Vad ska vi med dem här till? De har ju inte koll på det här med pengarna ens. Och annars tyckte de sig ha ett ganska så homogent intresse. För att säga homogent utvecklat intresse till och med. För det här med pengar. Verkar precis så. Konstigt som fan det här alltså. Eller kanske inte är så konstigt alltså. Den ryska regimens agerande är oförsägbart och Ryssland utgör ett allvarligt hot även mot Sveriges inre säkerhet. Hot ska betraktas utifrån att Ryssland ser Sverige som en del av Europa och som en del av NATO. Vi kan förvänta oss att ryska säkerhetshotande aktiviteter mot Sverige ökar, säger säkerhetspolischef Charlotte von Essen i ett pressmeddelande. Ja. Enligt Säpo riskerar det på sikt att undergräva förtroendet för samhällsinstitutioner, politikers beslutsfattande och statens legitimitet. Det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Varför var det aldrig något nazister åtalade och fällda i Tyskland? Det var ju där de gjorde alla de här grejerna. Men varför fanns det ingen tysk domstol som dömde dem till något? Nej, de gick inga brott. Det var det som var problemet alltså. Nej. De ändrade på lagarna. De skrev ju lagarna. Skulle man kunna säga att kan någon ha tänkt på det här också? Tidigare kanske till och med också. Inte, nej. Men de skriver de här lagarna. Då är det liksom, för det, syftet är alltså det allmännas bästa, befolkningens bästa. Det är alltid det.
Till exempel banklagstiftningen är ju sån. Den är bara till för folket. Att skydda befolkningen från bankerna. Ändå tycks det precis som att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Men är det inte så då? Jo, jag tror det. Och hur kan det komma sig då? Om det är allas bästa det handlar om. Att de gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Historiskt långa kredittider. Och en snart historiskt låg kreditvärdighet. Vad konstigt. Vad kan det bero på? Ja, jag vet inte. Ja, det kan uppstå den breda extremismen alltså. Det här är en utveckling som spelar främmande makt i händerna och färre står upp för demokratin riskerar både motståndskraft och försvarsvilja att minska, säger Charlotte von Essen, som förmodligen inte är någon större klippa på monetärmekanik alltså. Och är det så att hon är en större klippa på monetärmekanik, så är det liksom, då är det en moralisk fråga det här, och då är det kanske färdigsnackat om massa saker helt plötsligt kanske, va? Ja, jag tror det. Det är nog så faktiskt, ja. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Det går att undergräva det där mer egentligen, det är en fråga alltså. Och en detalj då, och det här är ju liksom lite konstigt då. Vad ska man säga, republikanerna nu ska rösta om lagförslag att avskaffa inkomstskatt, alltså avskaffa skattemyndigheten. Det där blir ju lite speciellt alltså. Och det här med fria kriget och samhällsfunktioner och krigsherrar och hej och hå liksom. Och i den meningen kan jag säga att det där är inte jag riktigt så där road av. Faktiskt. Jag menar, det är klart de har sina tillägg där med vapen och såna grejer. Och nu är det ju massor med filmer på nätet och de här folk som sitter och äter på restaurang och så kommer in och ska råna den här restaurangen och ja. Och när vederbörande vänder ryggen till då skjuter de ner den här som har dragit pistolen och kommer in där och ska rånas. Ja. Men det är ju, hur stor är liksom möjligheten att det aldrig kommer bli tredje part skadad i sånt här? Det där är liksom, man kan säga så här, det svenska folket är inte riktigt moget för. Alltså så småningom så behövs ju inga regler alls när alla är tillräckligt utvecklade. Och frågan är vad man, ja. Alltså man kan väl säga så här att när det gäller narkotikapolitiken så är det liksom, det bara släpp skiten, eller släppa det fritt egentligen då. Så kommer det ju ta den tribut det tar och sen kommer det gå bort liksom. Så. Och det är ju liksom ett enkelt exempel på det där. Men frågan är ju liksom om vad som händer då om man släpper till exempel det här med, ska vi inte ha någon polis då? Alltså det blir ju lite komplicerat alltså, det måste man säga. Och speciellt när befolkningen i fråga är då, ja, ska vi säga, mentalt tränad för en tillvaro som inte uppmuntrar till fritt tänkande alltså. Nej, det är inte för de fria alltså. Nej, det är ju inte det. Och som sagt, nu är inte jag så här insatt i detaljerna kring det här, men det är en sån fråga som alltid kommer upp alltså. Det där med att inkomstskatt är skuld. Ja. Men vi behöver nog ett, så att säga, allmänt system att verka inom. I någon mån alltså. Vem ska upprätthålla det? På vilka grunder? Hur ska det gå till? Det är inte så att vi byter ut det här valutafinansiella systemet så blir alla människor fullkomliga ledare liksom.
Ja, men de har nog lika mycket ledaregenskaper efteråt som de hade innan, ganska precis. Och det blir ju inte så där jättebra kanske. Men man måste tänka lite till kanske. För det får nog gå lite så där långsamt kanske. Målet är naturligtvis att det inte ska finnas behövas en enda lag liksom. Därför att det ska vara helt självklara grejer för människans beteende. Mm. Ja, som sagt. Det är mycket som kommer att hända. Och det här med att inte... Man kan väl säga så att äganderätten, den försvarar de med våld, och så finns den inte då. Mm. Det kan bli ett lite märkligt samhälle faktiskt. Sådär alltså. Ja. Ja. Det är försäljningsskatt då. Ja. Man tänker sig, det ska ändå vara någon form av skatt då. Och förenkla skattelagstiftning. Och det är väl kanske inte så svårt att förstå att man tycker att det är lämpligt. Ja. Men Sverige har ju liksom, vi är ju på, har vi inte ens minioren intellektuellt i de sammanhangen när det gäller den delen. Alltså, här kan man säga att hagalenheten är rätt så stor och har tvingat fram upptäckten av att välståndet offras på den falska solidaritetens altare. Så illa är det ju liksom. Ja. Det är mycket som kommer helt enkelt, det kan man ju säga. Och som sagt, residenten, han är där han är nu. Och det kommer inte bli något annat än vad det ska bli heller. Alltså. Och de här grejerna, de här nya resolutionsskapade kommittéerna som man skapar i USA. Då. Mm. Vad har hänt i Kina egentligen? Och vad har Joe Biden gjort i de här sammanhangen? Vad har Hunter Biden gjort? Och, det där är ju lite så speciellt alltså. Och ja, det där får man nästan se som jättespeciellt alltså. Ja, de här räden mot Mar-a-Lago och hyckleri, det är så massa saker som måste ut i det. Och man kommer komma fram till att alltihop sitter ihop också. Det är ju jättekonstigt. Mm. Faktiskt. Allt är en konspiration, skulle jag kan tyvärr ha sagt att det inte är då. Nej. Men det verkar som att rätt mycket är det faktiskt. Det är ju faktiskt så. Och ja, det här kommer nog bli rätt så speciellt alltså. Mm. Minst sagt. Så. Ja. Och allt fler biståndsorganisationer får sina bankkonton stängda alltså. Konstigt, det har de använt dem där för penningtvätt, man tror på något vis alltså. Mm. Är det kickbacks och såna här grejer? Ja, jag vet inte. Inte skulle väl, nej, absolut inte. Aldrig alltså. Ja, det finns en stor oro att bankerna helt ska sluta erbjuda vissa tjänster. Ja. Och kanske tvinga det. Kan det vara så? Mm. Det kan vara så faktiskt. Ja, biståndsorganisationer får allt svårare att överleva. Det är bland annat bankernas hårdnande krav som gör att flera tvingas stänga ner sina verksamheter eftersom man inte tillåter utlandstransaktioner. Och i många fall helt enkelt stänger ner bankkonton och gör betalningar till ett annat land. Alltså. Ja, jag vet inte. Anledningen anses vara att banken enligt lag är tvungen att åtgärda de här om det är penningtvätt och finansiering av terrorism. Alltså man måste ha god kännedom om sina kunder då, enligt en granskning som magasinet Omvärlden gjorde. Mm. Ja, för det skulle ju aldrig vara så att Sverige håller på det här viset att finansiera terrorism och sånt där. Nej. Nej, men så alltså. Ja. Ja, finansmarknadsminister Niklas Wykman menar själv att han har förståelse för bankernas förfarande och att det kan upplevas som frustrerande, men insinuerar samtidigt att man från regeringens håll inte ser det hela som ett allvarligt problem. Alltså, jag har full förståelse för att hushåll och företag kan uppleva det här som frustrerande, men å andra sidan ska vi inte vara naiva inför de problem som vi har med organiserad brottslighet, och det är ju helt sant alltså. Ja, det är helt sant.
Fast det är inte, problemet är ju liksom inte på den nivån liksom. Den sitter liksom lite ovanför på direktörsplanet om vi säger. Men det kanske inte är vilket man vet riktigt. Nej, han kanske inte gör det. Ja. Och som sagt, utlånade pengar borta, Mangold stäms på 10 miljoner. Det är som det är liksom. Och man ska få reda på allt det här. Och man ska reda ut det. Man ska utkräva ansvar. Det ska hålla rättsligt. Processuellt. Ja. Det finns lite att göra helt enkelt. Ja. Man kan få hicka för mindre helt enkelt. Jaha, och som sagt, det här med att göra den federala regeringen till ett verktyg för den djupa staten, alltså enskilda vinstmaximeringsintressen, det. Sådär alltså. Sådär helt enkelt. Ja. En betydligt farligare tid väntar. Det är Carl Bildt som tycker till här. Och ja. Som sagt. Det är inte ens värt att. Jag tog upp den idag för sakens skull alltså. Man ska ju få säga sitt. Men det gör han också. Knappast. Av egen vilja om vi säger som så då. Så det är väl inte mycket, det kan vi ju bespara oss faktiskt tycker jag. Och det här med att finansiera terrorism, det är ju som sagt, men det är klart att då slår ju de här organisationerna som har sin mening eller sitt syfte att polarisera då alltså. Då finns ju de. Och för att det ska bli så måste det ju finnas sådana organisationer. Och då måste man ju finansiera dem också. Därför är det svårt liksom. Och ja. Det är ju ofta. Alltså, SKMA till exempel. Svenska kommittén mot antisemitism. Alltså. Den kan ju inte existera om det inte fanns några antisemiter. Det måste ju finnas antisemiter också då. Det är inte speciellt. Jo. Men det är ju inga nyheter på det viset. De flesta börjar ju faktiskt känna igen den här melodin så fort de ser den alltså. Och IKEA tjänar storkovan fortfarande i Ryssland. Och där är det här Inka som är i farten igen alltså. De här padelinka. Det är mycket märkligt det där alltså. Måste man ju säga. De som inte svarar på tilltal heller. Så märkligt alltså. Ja, det får man ju säga alltså. Udda kanske rent utav. Och det stora problemet idag, eller den här, ja idag är det väl, eller igår kanske möjligen också då, är att ja, Biden var vicepresident och inte president. Och med rätt att avklassificera alltså. Sen gömde han bort en massa dokument också. Ja, så kommer visa på ännu mer korruptiska affärer. Ja, det är banditism kan man säga. Han är överraskad alltså för det här. Jo då. Så. Ja. Och vi kopplar väl tillbaka lite på så att säga hans majonnäs honungens tyska madame där då. Ja, sen långt före sa ju Stalin där och samarbetade med nazisterna alltså. Före 38 då. SVT:s dokumentärserie om Sveriges sista kungar har hunnit väcka mycket diskussion innan den ens visat i tv-tablån. Främst om vår nuvarande kungs uttalande. Men dokumenten handlar om så mycket mer. Inte minst om kungahusets problematiska relation till den tyska nazismen. Alltså det är ju det här bröllopet där då med Coburg-Gotha där. Eller Coburg. Det är ju det. Och jag tänkte jag skulle läsa ett par stycken ur det idag. Men jag tänkte spara det på fredagen istället.
Det där är liksom lite speciellt får man säga. Och inte minst med avseende på det här samarbetet man har haft med nazisterna från Investors sida. Ja, man fick ju tyska Örnens stora kors där. Men det visste ju inte brorsan om där. Ja, just det. Så var det ju. Mm. Min kära rikskansler och så vidare. Traditionen var att svenska prinsar gifte sig med tyska prinsessor. Familjen har ju relationer med ingifta drottningar från Tyskland och så vidare. Det är ju liksom delad lojalitet i Karl XVI Gustav i dokumentärserien. Alltså. Under första världskriget försökte drottning Victoria, som var preussisk hedersöverste, övertyga kung Gustav V om att gå med på Tysklands sida, för det hyllades hon med fackeltåg i Berlin. Alltså, någon månad efter kristallnatten gav Gustav V en av Sveriges finaste ordnar till Hermann Göring. Midsommaren 41 hotade kungen att abdikera om inte fullt beväpnade tyska trupper fick transporteras genom Sverige. Var det inte någon med kongress där också? Men en socialdemokratisk kongress också ska inte ge de här dårarna... Ja, på vakten på sin kvarn, men det är det faktiskt. Det finns en kongress där som är intressant och som var i Örebro. Men den får man inte glömma i de här sammanhangen. Men han kommer inte fram till att det var Socialdemokraterna som var liksom, nej det är inte där alltså. De har inte, ja som sagt, redan då hade man faktiskt upptäckt då att det var nog bättre att betala en fackföreningsledare än hela lönekollektivet. Det tror, så alltså. Det, man får vara riktigt sån här nationalist för att tro att det inte var så det gick till, alltså, utan det var några andra intressen liksom. Ja. Som sagt, han kunde inte hålla tillbaka sina känslor utan satt sig ner och skrev ett brev för hand då, på tyska. Han börjar med orden min käre rikskansler, sen lyckönskar han Adolf Hitler i sitt anfallskrig. Brevet tystades ner. Alltså, Per Albin Hansson förbjöd kungen att skicka brevet, men hans majonnäs, den majonnäsen då, han gick bakom ryggen på regeringen genom att diktera brevet för den tyska ambassadören i Stockholm. Och ja, alltså det är allt det här med Borgårdstalet där och Sven Hedin och det Anna Närbe-projektet och så vidare och så vidare och så vidare. Så, men de här delarna, det är därför man har historiska institutioner och sådana grejer, för att inte ska sväva ut va, och folk ska börja tänka, vad fan, det så där kan det ju knappast ha varit liksom. Det, fan, de kan ju inte äga aktier i moderbolaget sen liksom. Och sen alla grejer med hydron och Norsk Hydro då och så vidare, tungvatten och kärnvapenforskning och... Det går liksom inte ihop. Det är någon som ljuger grovt där alltså. För det är inte bara så att ingen kände varandra och ingen visste. Det, så fungerar det inte. Det fungerar inte så då och det fungerar inte så nu helt enkelt. Nej, det är det inte. Och den 7 december 41, samma dag som Japan anföll Pearl Harbor som falsk flagga av rang alltså, och det gällde de här, ja, vi har ju pratat om det mycket också, de här flygplanen och vem har försett dem med teknologi och såna här grejer och ja, vad skulle de med där att göra och då konstigt nog och så vidare. Vi har pratat lite, eller mycket om serafimerordnar och såna här grejer, det är liksom ett och samma kletiga kluster hela tiden ju. Och han skickade i alla fall ett hitlerskt telegram till Adolf Hitler i alla fall. Nej, det var, skickade Adolf Hitler ett telegram till kungen. Han tackade för brevet och hoppades att det skulle kunna ge svenska folket en större förståelse för kriget. Och, ja, det kan man ju kanske hoppas på, men ja. Vid denna tid visste många svenskar redan mycket mer om de övergrepp som begicks i Nazi-Tyskland. Och ja, det här med arresteringen då, men det var ju en förtäckt stöld då bara och ingenting annat egentligen. Han tog dem som var rika helt enkelt. Han tackade för brevet och hoppades att folk skulle förstå det här då. Vid denna tid, och han Silvia Sommerlats pappa där då, vad heter han? Ja, nu kommer jag inte ens på vad han heter, varför det? Ja. Herr Sommerlatt då, den äldre. Han... Man var ju i Svängner och så var det lite Brasilien och sådana här grejer också. Så det är liksom samma lilla hela tiden alltså. Ja.
Om man visste om det här i Sverige då tyckte man att förberedelsen pågick redan för förintelsen av 6 miljoner judar beordrade av just Hermann Göring. Om Gustav den femte varit folkvald han ställt till ansvar för sina hyllningar av Adolf Hitler och Nazityskland, men en kung kan inte avsättas av väljare. Istället tystades brevet ner alltså. Och den här bristande demokratiska ryggraden är ju pinsam tycker man här då från Aftonbladets sida. Det finns ingen politisk arvsyn om det var Expressen. Men det är viktigt att prata om historien för att se hur den påverkar nutiden och undvika den upprepas. Vår nuvarande kungs morfar, hertig Karl Edvard av Sachsen-Coburg-Gotha, var en övertygad nazist alltså. Liksom Karl den 16 Gustav har många tyska barn vuxit upp med vetskapen att släktingar stöttat en mördarregim alltså. Ja, vem har åstadkommit värsta grejerna i djupa staten eller vem är det här? Men det finns en levande diskussion om de övergrepp som begicks i tyska folkets namn. Sånt som kungen viftar bort med svepande formuleringar om att man måste förstå att det var en annan tid. Och SVTs dokumentärserie synliggör det svenska kungahusets dubbla lojaliteter och bristande demokratiska ryggrad långt in i modern tid. Kung Karl den 16 augustas försvar för envåldshärskaren i Brunei och kritik av riksdagsbeslutet om kvinnlig tronföljd går det i Sverige i linje med en tradition. Det är möjligt att kungens ambition var att arbeta efter mottot för Sverige i tiden, men hans majestäts klocka verkar ha stannat alltså i Aftonbladet där. Och ja, vad ska vi säga? Det är fantastiskt alltså. Varför kunde aldrig de tyska nazisterna dömas av tyska domstolar? Av samma anledning som att det inte går att döma svenska oligarker eller globalister till straffrättsliga påföljder i Sverige. Det är exakt samma fenomen, inget annat. Att den här familjens intresse då låg bakom den här, ja, vad ska vi kalla den för, Hitlerprojektet då? Jag menar, man fick väl inte tyska örnens stora kors utan att ha gjort något ändå med Henry Ford och gänget. Det var, så var det väl ändå inte. Och man diskuterar ju att avsätta Hitler. Walter Sommerlath heter de resten. Silvias pappa. Slipper jag dåligt samvete för jag inte sa det direkt. Ja, diskutera för att avsätta Hitler med Himmler via den här Hewitt från amerikanska Swedish Match som han kom i besittning av 1932. Den, ja, i och för sig inte 12 mars direkt, men det gick ju väldigt tämligen fort i alla fall. MTG och Stenbäcker. Ja. Jag har Anders Borg där också, tror jag. Men han kanske var lite klumpig, jag vet inte. Ja, Julius Rosenberg och Ethel Rosenberg, ja, det där var ju konstigt, ja, det där är ju lite konstigt, Julius och Ethel Rosenberg, ja, ja. Som sagt, ja, spionera för Sovjetunionen och som, ja. Och värdefull, ja, kärnvapendesign, ja. Ja, man blir liksom han, vad heter han, kommissarie Dreyfus, vad heter han som kom i Rosa Panter nu? Det där är ju lite sådär, och ja, men de, ja. De blev dödade också, ja. Men det är lite olika variationer också på det här med makarna Rosenberg också. Tänk vilka typer. Ja, annars hade det inte blivit någon kärnvapenverksamhet i Sovjetunionen. Hur hade det då gått med det kalla kriget då? Ah, man slog två... Ah, det var judar också. Det var judarnas fel alltså. Nej, men då fick de den också. Aha. Se, ah, jag har två stycken flugor på smällen på en gång. Alltså. Ja. Är det billigt eller?
Jo, men jag tycker det är billigt. Jag tycker det är helt hopplöst billigt alltså. Och med avseende på antalet gånger vi har så att säga diskuterat de här frågorna så känns det ju liksom inte speciellt bra alltså. Och hemligstämplade dokument försvarades i strid med regelverk på Joe Bidens kontor, och det är en pinsam historia för presidenten, säger Karin Eriksson i Dagens Nyheter idag. Och ja, det är därför man försöker vrida till det. Man glömmer ju den där detaljen att han fick inte ha dem där ändå alltså, och Donald Trump fick ha sina papper där bäst fan han ville. Det är två helt olika förutsättningar i det här alltså. Och ja, Wolfgang Hansson skriker lungorna ut också naturligtvis, och jag vet inte, den som föredrar satiren, ja, jag vet inte, man kan ju skoja bort det här om man vill, men jag är säker på att det här kommer inte gå att skoja bort, inte en jävla chans helt enkelt. Och det går dåligt för ryssarna nere i Ukraina nu då, för rysk artillerield har minskat dramatiskt. Men om man har vunnit, ökar den då, eller? Det kan inte bero på det, kanske. Utan, ja, jag vet inte. Det här är ju liksom... Och sen är det passikivi dessutom då. Och det är sinande förråd, eller de har bytt taktik, kanske, tycker man. Ja, jag vet inte. Kan det bli så jävla mycket dummare nu? Vi kan, måste nog det tyvärr, det kommer att bli det också. Sådär, men vi kan hava förtröstan just nu. Svenskan har en artikel idag också, en adlig köttmarknad därför lockar det elitklubbar. Det är faktiskt lite bra det här. Det är självbildsrevisionsdags på det här och vara alltså. Och det är ju klart att, ja, ska man säga alltså, olika klubbar och erbjuder olika saker alltså. En medlemskap i klubb handlar stor del om identitet och livsstil, ja. Självbilden någonstans har med det här att göra. Man kan säga så här, att själva behovet av det där. Nå. Pilota. Ja, men lite så då. Eller hur? Det där är ju liksom lite bra, och det kan man säga så att det är ju inget långt resonemang, så det klarar de flesta av att förstå faktiskt. Så där, varför blir man medlem? Jag tror lite det beror på vad det är för klubb. Alltså, ja. Två stora anledningar är vilka erbjudanden respektive klubb har, alltså what's in it for me, alltså. Och kan jag känna tillhörighet med varumärket och övriga medlemmar, säger experten Per Nilsson då. Är det bra grej det här att bygga ett samhälle på överhuvudtaget? Alltså, det är klart att... Är det inte bättre att isolera de där människorna helt då? Jag ser inte. Nej. Okej. Ja. Ja, det därför måste man fundera lite på. Man kan inte bara fatta så här snabba beslut. Och ja... Överbefälhavaren är i farten alltså nu och tycker till, alltså Sverige är inte tillräckligt robust, och så inleder han med en lång harang då, ja, halv bibel och så, och det var något fel, det var något Sverige en gång hade ett försvar alltså, men det monteras ner under 00-talet och 10-talets annorlunda hotbild alltså, ja, och det här är mycket speciellt alltså, för det är nog så att det kommer blir ungefär som Sergej Lavrov sa, alltså Sverige kommer att vara en förlaga, för första gången på jävligt länge en positiv förlaga i verkligheten, alltså inte bara läpparnas bekännelse. Försvaret kommer att behöva omstruktureras något så in i helvete alltså. Och man kan väl säga så här, det är väl ingenting som länder officerskåren i sig till heder att inte ha. Om man nu ska vara politiskt engagerad och tycka till i politiska frågor, då får man ju liksom stå för det nu också. Ja, så är det ju. Vimsa i Pride-tåg och annat.
Man kan säga som Douglas McGregor, han är ju klart medveten om vad han ställde till med i Serbien, men det var inte så att alltså han är opolitisk då, så han gjorde som han blev tillsagd, så lydde order liksom. Mm. Det är därför militären ska vara opolitisk. Mm. Så har vi inte här. Och det är ju lite speciellt. Och det här med, ja, han svarar nekande på frågan om man har beräkningar på vad nedmonteringen och upprustningen kommer att kosta samhället. Och säger att det säkert har gjort sådana studier, men det är inte något som försvarsmakten har. Det är bara att det har varit dyrt då. Ja, vi vet ju att de här garnisonsorterna som lades ner, oavsett om de hette Linköping eller Söderhamn eller något annat, så har man sålt infrastruktur likadant på Gotland. Men den inkomst som staten fick när de sålde är inte i närheten av vad det kostade när man byggde. Och påpekar att de nyetableringarna som nu görs på Gotland till exempel inte går att jämföra med vad som en gång var alltså. Och ja, under kalla kriget hade vi totalförsvar som hängde ihop ett militärt försvar med ungefär 850 000 personer, 860 000. Att mobilisera och med material i bergrum på en nivå som var helt unik alltså. Ja, och jag vet inte. Det är ändå rätt skarp kritik du kommer med i de militära råd du lämnade regeringen den 1 november. Skriver du att historien visar att på vikten av att bygga en försvarsmåga som inte varierar med dagsaktuell hotbild. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Och som sagt, avtal är något på gång där med USA kanske, ja. Just det. Men vad är faran här egentligen? Är det... Mm. Tänk om de pekar på samma sak. Tänk om de här fyra gubbarna har varsin ett förstoringsglas liksom och kommer på att fan, det är ju de där liksom. Det är de där bakom Red Bee. Det är ju de liksom. Mm. Finns de i Kina? Finns de i Ryssland? Finns de i Turkiet? Mm. Kan det vara så? Jävligt alltså. Det låter ju lite intens, det är ju inte ens roligt retoriska sarkasmer, det är ju helt otroligt alltså. Tidigare under konferensen här i Folk och Försvar då gick försvarsminister Paul Jonsson ut med att Sverige förhandlar i ett avtal med USA där Pentagon ska stationera försvarsmaterial här redan i fredstid. Allt för att underlätta och snabba på responsen i händelsekriget. Ett liknande så kallat DCA-avtal har redan Norge, där amerikanerna sedan länge lagrat bland annat stridsvagnar, vinterutrustning, hemliga bergrum och så vidare. Är det vad det kan bli tal om även här då? Ja, så uppfattar jag det. Och om vi ska ta emot hjälp från allierade då måste vi se till att det finns förutsättningar så att de kan verka. Det kan handla om att se till att vi kan kommunicera och att de kan fylla på drivmedel. Men det är också förhandslagring så de inte ska behöva ta med sig allting, säger Budén, och specificera att det kan vara vapensystem som stridsfordon och annan utrustning. Det ställer naturligtvis krav på vad som kallas för, på militärspråk kallas för värdlandet då. I Sveriges fall handlar det om att vi behöver bygga ut infrastruktur, vägar och skapa vad Budén kallar för nya logistikhubbar. Och där kan man väl utan allt för så att säga vidlyftiga spekulationer säga att Calcutta kommer naturligtvis att i det sammanhanget var någonting. Och som ett exempel tar han då Kiruna och Östersund. Även om flera andra orter kan bli aktuella. Det blir krig och amerikansk trupp kommer hit. Sjövägen anländer troligtvis till svenska västkusten. Eller Narvik och Trondheim, Norge alltså. Ja, då behöver vi se till att de kan ta sig vidare till exempel Kiruna och Östersund alltså. Ja. Man menar att bygga massa nya vägar? Nej, men vi ska ha koll på de vi har och hur tunga fordon som kan färdas där. Och det kan behövas uppställningsplatser för fordon, laddningsplatser och kaserner för soldater vid de här logistikhubbarna. Det låter ändå kostsamt. Pratar vi miljarder och vem ska stå för det här? Och det kan mycket väl vara så att det är dyrt. Alltså det är stora investeringar, men det behöver inte vara miljarder. Alltså, men vi pratar inte om några miljoner i alla fall. Så. Antingen får vi ekonomi för det, så prioriterar vi bort något annat. Alltså. Men vi kanske inte ska ha liksom den här inriktningen riktigt på verksamheten. Kanske inte alltså. Och att flera hundra försvars- och säkerhetspolis, det här är hon Hultén va,
Therese Hultén tror jag. Och säkerhetspolitiskt intresserade människor möts under några intensiva dagar så lite mer speciellt. En namnkunnig journalist som är med för första gången säger att en kväll att det råder halleluja-stämning, att det inte finns någon debatt och att alla medverkande springer åt samma håll. Jaha. Känslan av väckelsemöte är något överdriven, men det är helt uppenbart att det finns stor krismedvetenhet och att de flesta är överens helt enkelt. Den politiska viljan att få tillbaka ett starkt totalförsvar är tydlig, åtminstone på nationell nivå. Men Bydén konstaterar att hela samhället behöver genomsyras av större beredskap ner till Minska kommun. En viktig lärdom från Ukraina är att det behövs tydliga planer på hur man ska agera när elen slagits ut eller när andra samhällsviktiga funktioner ligger nere och det enda sättet att kommunicera med papper och penna. Sveriges överbefälhavare svarar på frågorna efter exempel och säger att det är en viktig del av hans uppdrag att kommunicera sin bild av läget. Kanske inte, ja, det kan man ju säga att det är. Men hur ser han på situationen? Känner han ibland oro likt vi andra? Jag oroar mig inte för min organisation, jag vet vad vi kan, men privat kan jag gå och fundera på strömningar, vad är på väg någonstans, och jag oroas över vad som händer om vi i väst inte håller ihop. Ja, det är oerhört viktigt att vi står enade vid Ukrainas sida. Mm. Mm. Så man kan säga att det får anses som tämligen utrett då och klarlagt att det kommer bli omvälvande förändringar för Försvarsmakten. Det är helt säkert alltså. Ja, jag vet inte. Sabaton kan bli av med priset som årets folkbildare helt plötsligt. Mm. De tyckte fel i Ukraina-frågan. Jaha. Ja. Ja. Konstigt. Mm. Hon lurat de här våffarna. Mm. Sen kom de på att fan, det kan ju innehålla mer det här. Då åker ju vi och Forum för levande historia. Åt helvete. Ja, jag vet inte. Faktiskt, det kan ju vara så. Ja. Ja, och man har i Expressen talar man om journalisternas roll i det här. Och jag vet ju att några är liksom, de är bara dumma liksom och så vidare. Men det hjälper ju inte så att säga, för alltså har man så begränsad förmåga till abstrakt tänkande som man inte kan se vad det här handlar om, ja, då ska man nog inte försöka göra sig till tolk för de eventuellt föreliggande större tankarna eller de högre höjden. Alltså det verkar bara dumt alltså. Det verkar bara tokigt helt enkelt. Ja. Och som sagt, det här med Anders Adolf Retzius och skallmätningarna och de här grejerna, det är ju lite sådär speciellt alltså. Ja. Det är ju speciellt alltså. Mm. Och den här Larsmor och så vidare. Mm. Ja, som sagt. Det är ju rätt mycket saker helt enkelt just nu. Det kan vi väl säga. Ändå alltså. Utan att överdriva helt enkelt. Och det går ju undan. Det går nog undan och så in i helvete nu alltså. Och ja, folk och försvar där. Och sossarna eller SSU va? Tyckte att Jakob skulle slänga in en slant. Ja. Ja, man vet ju inte. Man vet ju inte. Mm. Ja, det är mycket som är på G alltså. McCarthy försöker göra sig av med Swalwell, Adam Schiff och Ilhan Omar från kommittéerna. Mm. Ja, det är nog lika bra, ja. Han kommer nog vara ganska flitig på sin post i alla fall, det tror jag nog faktiskt. Och det här med att utbilda ukrainare i Oklahoma, det är ju som sagt, det är vad det är helt enkelt. Och FBI och CIA kommer att bli utredda av den här republikanska kongressen. Mm.
Ja, det är väl inte så lite. Det är väl rätt så rejält skulle jag säga. Skulle jag faktiskt vilja påstå i det här läget. Och ja, vi kan väl säga något ord till om att ÖB ser risk för storkrig alltså. Ja, jag vet inte. Det är hög tid att vakna upp alltså, säger den här. När ÖB säger så, är det liksom, vad säger de andra, de stammanställda, alltså de på aktiv stat alltså, vad säger de? Man kan säga så här att det är inte mycket till ryggrad. Nej. Det är det som han Douglas MacGregor sa, man, hur ofta ser man en fyrstjärnig general egentligen som ställer sig på sina nägar och inte jag med på. Alltså det här är helt i strid mot mina moraliska principer. Jag kan inte ställa upp på det här. Är det någon som ens skulle föreställa sig att en svensk... det finns inte ens en svensk överste löjtnant som skulle göra det. Nej. Några bygdemajorer finns det väl för, kanske som har funnits som har gjort så, men inte mer. Det tror jag inte. Det där med urvalsbefordran och så vidare. Ja, det är speciellt alltså. Det är speciellt. Det måste jag säga. Och det här är fantastiskt speciellt att få göra det här tillsammans med er. Det kan jag säga. Det är någonting som... Ja. Tänk att få uppleva det här. Det är... Och se det här, den här utvecklingen. Och amerikanska bojkotten av svenska banker. Men SEB skonas. Det är väl en ganska tjusig grej i alla fall. Ja, men det gäller miljön. Det gäller miljön. Ja. Ingen optik där inte. Och ja, geofensade timmerbilar runt Calcutta. Det är ju snart allt geofensat där alltså. Ja. Tänk vad konstigt det kan bli. Det är konstigt. Lite udda minst sagt alltså. Och de här centralbankshöjdarna som hyllar Stefan Ingves. Hela världen är här. Redby. Det är konstigt alltså. Hur det kan vara. Konstigt. Så fan alltså. Ja. Udda alltså. Måste man ju säga. Det verkar mest vara en sån här fest- och glädjeföreställning där. Hylla Stefan liksom. Man samlar ihop tack- och avskedsföreställning för Åsa-Nisse helt enkelt. Väldigt oväntat på något vis. Jag tycker ändå... Ja. Märkligt alltså. Ja... Kära ni, vi kan väl konstatera stabila utdelningsaktier i dagens PS. Det är inte mycket som pekar i en annan riktning än den helt klart tidigare postulerade. Det är nog räknat ingenting. Som sagt, det är alltid mycket speciellt. Och det här med islamiseringen, det är ju märkligt att man tar då ett land som ska vara den hårdaste diktaturen i sammanhanget, det får företrädesvis anses vara då Saudiarabien. Då. Där håller man på med någon form av, vad heter det där egentligen, det där ordet? Sekularisering kanske. De tar bort liksom religionen, de tar bort den extremismen. Det är konstigt. Och här blir det bara värre. Konstigt.
Mycket speciellt. Vem var det som startade där och så vidare och så vidare. På 20-talet. Så vidare. Sådär. Och ja, Gripen nobbas av Kanada. Mm. Det verkar gå smått för svensk flygplansindustri. Ja. Oh. Det där är ju som sagt elpriset alltså. Väldigt, väldigt konstigt tycker jag. Ja. Oh. Sagan om Putins ringa jämförs med Sauron. Ja, kan man säga. Ja, jag vet inte. Ja. Fantastiskt måste jag säga. Det kommer att bli en dramatik som inte liknar någonting som vi har sett maken till. Faktiskt. Och jag är så tacksam över att få göra det här tillsammans med er. Och med det, kära vänner, så tackar vi för det här onsdagsmyset. Och sen hörs vi alltså senast på fredag då. Mm. Så får ni ha en så väldigt trevlig piglördagskväll. Tjena!